Trådigt. Nej, jag har ingen lås. Alltid så för mig. Det är ingen lås, det har vi aldrig. Och vi är alltid sena. Kan du berätta vad vi är här? Ebba Leksmark är 24 år och kung fu-champ. Hon har tagit 3 guld, 1 silver och 2 brons i SM. Och dessutom har hon ett EM-guld. Hon lever efter ett stenhårt schema och tränar 11 pass i veckan på Shaolin Kung Fu i Stockholm. Fan vad hon är grym. Hej Ebba. Tja. Hej Ebba. Förlåt att vi är sena. Ingen fara. Men ni är tja. Två idag. Ja, min träningspartner Hanna. Hej Hanna. Vi börjar med bröstmuskler eller? Ja, men vad vill jag göra? Har du varmt upp eller? Ja, han måste få patta nu. Nej, jag har inte varmt upp. Det måste man göra. Det är A och O att värma upp. Självklart. Ja, det är A och O att värma upp. Tjeckhetsprofessorn ligger och... Jag skojar. Den typen av konfini kör, det heter, det kallas för Sancho, eller hur? Ja, det är tävlingsfighting, vad säger man, fightingdelen i tävlingsmomentet. Okej. Ja, för det finns ett liksom formmoment också när man gör någon typ av kator, eller hur? Exakt. Vad heter det då? Det är Taolo. Taolo. Taolo och Sancho är fightingdelen. Vad kan man säga, vad heter det? Vad kan man säga, jämföra Sancho med då? Alltså, hur ser det ut? Hur kör jag? Ska jag köra? Ja. Nej, det tror jag inte. Det här var väldigt länge sedan jag gjorde. Kolla vad snett det går också och vind. Jag bara, vad fan flinar du åt? Nej, det här var skittråkigt. Du, Ebba, vi kollade runt lite på ditt schema där. Mm. Det verkar vara väldigt, väldigt inrutat, är det så? Det är det. Man måste planera lite för att hinna med allt man ska göra. Uh-huh. Man ska träna x antal gånger, man ska gå i skolan, plugga. Hur mycket tränar du? Ja, vi tränar ju alla dagar utom onsdag ser det ut nu. Sen kan man försöka lägga in någon mer ledig dag inför tävling och sådär såklart. När börjar vi brottas? När jag sparkar. När ska ni sparka på mig? När blir vi sparkad på? När blir vi slagna i huvudet? Ikväll blir vi slagna i huvudet. Kolla på den här lilla ärtiga. Kolla, vad är det här för hotell? Shiba Park Hotel. Jag får inte, jag tog jag den så. Jag tar den här Miyako Studios eller vad den heter. Men, sluta, för jag vågar inte ta med de här kallingarna.